står vi med i vinden med Queen Victoria. Precis, och äntligen är vi ju på samma ort också när vi gör en video. I Göteborg, precis, exakt. Tillsammans med denna vackra dam. Vi har varit ute i morse och mött upp henne när hon kom in till Göteborg. Och nu står vi här i Arendal när det är dags för avgång. Ja, det här ska bli fint att se. Ja, det är ett väldigt speciellt fartyg, Queen Victoria. Det är ju, vad ska man säga, det första, förutom Queen Mary, så är det första fartyget av de två systrarna, Queen Victoria och Queen Elizabeth, som moderniserade hela rederiet. Hon kom 2005 och har fått en del år på nacken, men fortfarande fantastiskt fartyg. Det hade varit kul att få testa henne på riktigt. Vi har varit ombord på visningar så där, men aldrig åkt med Queen Victoria. Precis, vi har väl varit ombord på båda systrarna, Queen Victoria och Queen Elizabeth. Trevliga fartyg. Ja. Det är verkligen trevliga fartyg. Vackra med sina röda skorstenar. Och, ja, det är så kul att de har varit här i Göteborg. Sådär. De har ett anlöp i år och systern kommer faktiskt senare i år i augusti också. Så att båda, det är bara Queen Mary som saknas här. Ja, just det. Då har vi haft alla tre här. Uh-huh. Ja, nej, men även om det inte är en Queen Mary 2 så är det ändå Cunard och ja, det är alltid Cunard, det är speciellt så att det är ju det. Ja, ska vi köra igång och fota lite nu då? Nu börjar det bli dags här. Nu har de släppt tampar och lite festligt. Kolla, nu lossnar det här. Nu lossnar det för dem. De är live här alltså. Ja, exakt, precis. Avgång Queen Victoria. Det är där det händer. Det är där det händer, ja. Precis. Ja, men vi har ju tagit lite schyssta bilder här som ni ser, som vi kablar ut här i klippet under dagen. Så mycket nöje. Följ oss gärna på Facebook och Instagram.